Hej och välkommen till Text i kontext. Idag blir det lite grann känslan av behind the scenes, eller vad man ska kalla det. Vi har lite tidsnöd och passa på att läsa texten mellan två möten som jag ska ha. Härifrån mitt skrivbord, så här är min arbetsplats i Jerusalem. Åtminstone sommartid när det är så pass varmt så jag kan sitta på balkongen. Texten jag väljer är naturligtvis från Apostlagärningarna och själva himmelsfärden. I min första bok, Ärade Theophilus, skrev jag om allt som Jesus gjorde och lärde fram till den dag han tog till upp till himlen, sedan han genom helig ande hade gett sina befallningar åt dem som han utvalt till apostlar. Han framträdde för dem efter att ha lidit döden och gav dem många bevis på att han levde då han under 40 dagar visade sig för dem och talade om Guds rike. Och under en måltid tillsammans med dem sa han åt dem att inte lämna Jerusalem utan vänta på det som fadern hade utlovat. Det som ni hört mig tala om, sa han. Johannes döpte med vatten. Men ni ska bli döpta med helig ande om bara några dagar. De som hade samlats frågade honom: Herre, är tiden nu inne då du ska återupprätta Israel som kungarike? Han svarade: Det är inte er sak att veta vilka tider och stunder fadern i sin makt har fastställt. Men ni ska få kraft när den helige anden kommer över er. Och ni ska vittna om mig i Jerusalem och i hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. När han hade sagt detta såg de hur han lyftes upp i höjden och ett moln tog honom ur deras åsyn. Medan de såg upp mot himlen dit han steg upp stod plötsligt två män i vita kläder bredvid dem. Galileer, sa de. Varför står ni och tittar upp mot himlen? Den Jesus som har blivit upptagen från er till himlen ska komma tillbaka just så som ni sett honom fara upp till himlen. Vi ber. Allsmäktige Gud, som sprängt tidens och rummets gränser och upphöjt Kristus till din högra sida, tack för att han alltid ber för oss. Ge oss genom din heliga ande kraft att vittna om honom, Jesus Kristus, vår Herre. Amen.